Så, då är vi tillbaka med webbteven. Och vi kör igång med vad fan hände. Och den första ut, det var barndance på Halmstad. Ja, tyckte hon gjorde första starten hos oss. Andra starten i livet. Jag tyckte hon gjorde det godkänt. Rapp från start, utnyttja springspåret och sen så fick hon ju tryck flera gånger i loppet och det gick väl lite för fort för henne för att orka hela vägen hem då. Så att hon höll väl till ett fjärde pris, va? Femte. Ledde tills det var 100 kvar ungefär. Så att hon behöver lyfta sig lite till nästa start, men det var ändå godkänt. Mm. Sen kom Global Emotion ut och var trean. Ja, han. Där kan man ju säga vissa dagar går det inte att vinna lopp. Ibland får man ju lite flyt och det händer grejer som är till ens fördel. Mm. Det började med att jag fick spår 8 bakom bilen och det kan ju vara hänt. Och sen så då öppnade sig himlen mellan lopp 1 och 2. Jag vet inte hur mycket regn som kom där på en kvart, men det var ju helt galet. Och har man skott en häst med en speciell typ av utrustning, en speciell typ av skor, så är det ju för det fäste som finns, man beräknar vad det är för bana och hur det ska bli kört och allt det här, va. Alltså jag kan säga det, man kan inte ha sämre skor man hade på sig när det kommer så mycket vatten. Mm. Så han sprang in med grovfötter där ute och dessutom är ju hopplöst stänkrädd också hästen. Ja. Och han var livrädd för startbilens vingen också. När, du vet, den sista delen på vingen, den är ju ledad. Mm. Så att det inte i doseringen, det pekar rätt upp, ja, i himlen. Mm. Och den där rör sig. Mm. Det är första gången han skulle vara med bakom bilen. Varje gång de tryckte ner och tryckte upp den så stannade han ju, för han trodde ju att den levde. Ja, ja. Så den stackaren, han bjöd väl på 15 meter från start. Och sen kom allt grus i huvudet på honom. Och så hade han de här grovfötterna på sig. Så att det var en heroisk insats att bli trea i mål. Jag satt mer i tredje spår än någon annanstans. Mm. Och ja, han var ju superduktig när han vann debuten. Jag tycker han var lika duktig nu. Ja. Jag fick lite chock där. För jag kollade på att vi är live. Och sen var jag ute i träd. Och sen så kom jag tillbaka och ställde upp. Och jag, fan, har tankbilen, den här vattentankbilen vält? Eller vad är det frågan? Mm. Så det var ju fruktansvärt ju. Ja, det var länge sedan jag såg så mycket vatten på så kort tid. Ja, sen, ja. Sen så var det Global Everytime som var ute med femma på 15-1. Ja, det var ju på väg att bli perfekt, andra par utvändigt. Tyvärr hoppade en motståndare som skulle ha döden. Så att, då var det jag som fick ta svarte Petter. Och jag tyckte prestationen var bättre än senare på slutet. Så att... det är egentligen bara att ruska av sig loppet och anmäla ut igen. Han är på rätt spår nu. Jag tycker han krigar länge. Han gav sig inte, utan han var trött när han blev omsprungen. Men han gjorde det så gott han kunde och det var det beskedet vi behövde få igen. Mm. Sen åkte vi till Järvsro igår och Kusamori var tvåa, 15-0. Ja. Fick, den här gången släppte jag ledningen då och hon har ju visat två gånger på slutet att hon är känslig för position. Kommer nog att prata om det förra veckan att vissa hästar kan ju springa på månen om det skulle behövas. Ja, medan ja. Vissa ska ju ha ett dansgolv och det ska vara perfekt draghjälp och så vidare. Mm. Och Kusamoya är ju lite åt det hållet att hon känner efter och så att hon, jag kände ju för de två sista loppen att hon har gett upp lite för tidigt, alltså ett halvt varv i döden ska man klara av. Mm, mm. Men hon, den här gången gömde jag henne då ryggledare ända tills 200 kvar. Mm. Och då spurtade hon också hela upploppet ner och över mållinjen. Ja. Det var ett bra lopp. Ja, det är bra. Mm. Sen kom Herbie Peak ut och var nolla på 17-0 galopp. Vad körde du efter galoppen? Jag körde träningspass, jag körde 20 första 1500 och sen så avslutade jag med en snabb avslutning då så att jag fick ett träningspass igen. Ja. Han startar igen nu på Åbergskvällen. Ja. Vi försöker ju få honom tillbaka i form och se om vi ska prova danska derbykvalen eller inte. Mm. Han har aldrig galopperat förut. Nej. Och igår så hade han spår 5 i volt och det gällde ju att få ner honom i banan och ta en position innan tilläggshästarna kom bakifrån
Ja, det blev lite för snabba. Det är ett moment som är bland det svåraste för hästarna när de ska både accelerera och gå i sidled. Mm. Och han slog ihop på ett steg och så galopperade han väldigt oväntat, och första gången som han har gjort fel. Mm. Ja, vi tar ner ett tag där. Sen var det en till galopper som heter Charles. Han fick problem under loppet, trava sämre och sämre och sämre, och det såg ut som att jag skulle kunna runda bort långsidan när jag styrde på, att det skulle komma ner utvändigt om ledaren. Det kändes som att det är den starkaste hästen, och det saknades väl bara någon meter från att komma ner det andra och vila lite. Så att, det tar ett tag innan han startar igen. Mm. Sen med den tappar Global Difference. Ja, hade inte startat sen midsommarhelgen och hade väl tappat några procent i form, tycker jag. Normalt sett så nyper han den där segern, även om han fick gå i utvändigt om ledaren. Så pass bra häst är det. Men det var inte riktiga 100-procentiga knallformen i honom. Mm, okay. Kommer han ut, är det anmäla igen eller är det lite? Ja, vi startar lite tätare till nästa gång. Ja, okej. Okay. Och till slut så hade vi My First Lady. Ja, hon jäckade oss lite, den hästen. Hon har ju hoppat till sista sväng de andra tre gångerna. Nu så hoppar hon ju redan efter 100 meter. Mm. I och för sig var det ju startrusning och det var lite jäktigt där. Men hon känns ju kanonfin i värmning och efter galopp och så vidare. Så det är ju rätt häst, men det är fel gångart. Ja. Okej. Okay. Bra, då går vi över till tittarfrågan. Anders, han undrar, ni pratade ju om, eller vi pratade ju om GPS-klocka och vanlig klocka, tidtagare och så. Kan du lägga ut texten lite grann, hur fungerar det? Alltså det vi, om man backar bandet lite grann, så körde ju alla med såna här kronometrar, såna här riktigt klassiska tidtagare. Mm. Och hade du tur så drog de sig inte, utan de hade hunnit dra upp dem innan. För ibland var det ju helt fel tider också. Så det här, nu pratar vi 60-70-80-talet. Ja. Så kom digitala dittagarna och de var ju exakta. Mm. Lite slit och släng, de håller inte så länge, men de kostar inte mycket heller. Så att, och de är lätta att räkna med också. Du ser mellantiderna, det är lätt att räkna i huvudet när du ser siffran. Mm. Jämfört med de gamla kronometrarna så var ju de lite svårare, vet, i skumpigt, och så var det lite skit i bana, och försöka räkna ut om det stod 38 sekunder eller 38,5 eller 39 och sådär efter 500 meter. Så att, jag tror att de flesta kuskar är rätt bra på huvudräkning. Man blir det, man sitter ju och kör så många tider, man hela tiden räknar om, omvandlar hur fort du har kört till en kilometertid. Mm. Och sen kom då GPS-klockorna för en 20 år sedan, och yngre kuskar har ju anammat det mycket, säger jag. Och en del har ju ställt om sig, och Per Nordström som vi pratade om, han kör ju GPS, och Konrad Logar gör också. Och Konrad, en rolig grej, han, när vi åker skidor då varje vinter, så har han ju GPS-klockan med sig också, och så... Så fort vi kommer till en svart pist och bara sätter han ihop skidorna, och sen så tittar han på sin GPS och så kollar han. Du! 78, förstår du? Och så bara drar tysken ner allt han kan. Han leker fransk klammer och allting går ut på att kolla hur fort han kan åka. Så att Conny, han gillar sin GPS-klocka. Ja. Jag har aldrig... Du är inte så tekniskt lag, så. Nej, jag bara känner att ögonen rinner och håret står rätt ut, så nu går det fort. Mm. Jag har aldrig tagit tiden på en skidbacke. Så att, det finns inte rätt och fel, det är bara fråga om vana och sådär. Och jag vet inte hur exakt de här GPS-erna är heller, faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag tycker det finns lite frågetecken ibland om de verkligen stämmer jämt. Men... Alltså vi har i golfen, så har vi ju GPS-klockor, och de stämmer exakt på metern. Alltså om du står där med din klocka, så kan du bara stanna vid en boll och titta på klockan, så 107 meter framkant och 129 meter bakkant.
Men hastigheten då? Nej, det har vi inte alls. Vi har bara antal meter. Jag bara tittar på ATG-sändningarna ibland och TV4-sändningarna så står det ju en klocka där. Och då kan ju ledaren, det kan ju växla mellan 11 och 17 och 09 och 14. Det är väldigt olika. Och det är uppenbart att det är inte kusken och hästen är framme som håller på. Och Jag sa. Så att något glapp finns det ju i det där. Va? Så att hur mycket det vet jag inte. Men hastigheten är mycket svårare än längd. Att möta sig. Och position. Okej, men Anders, jag fick du svar på din fråga. Förhoppningsvis är du nöjd, annars får du komma in med en till fråga. Mm. Och på tal om frågor, så har ni frågor till Joakim eller till mig, eller till oss bägge två, så skickar ni in det på rutgradlogren.se, så försöker vi ta upp det när plats och tid finns. Jag har ett tillägg där som kan nämna att fram till för 10 år sedan så fanns det inga displayer på banorna som visade mellantider för oss kuskar. Utan det var ju bara upp till oss själva att hålla koll på hur fort vi körde. Nu får ni det på bort och långsidan där, har jag så sett det. Det är två stycken displayer, man kan säga första 5 och första 1000. Mm. Och Solvalla har ju redan efter 250 också. Va? Så att, det var ju livsviktigt det där på att säga, men jag tror att de flesta kuskar kände sig nakna att köra lopp utan ha en tidtagare med sig på 60-70-talet. Mm. Medan nu för tiden klarar det alldeles utmärkt utan. Och vissa kuskar kör utan. Jag vet flera kollegor som inte har tidtagare och har dem med sig så tittar de aldrig på den. Men du kan väl känna om du kör och jag kör bredvid dig och så har jag en tidtagare och så du kan väl ändå säga, om jag sa, vad har vi kört nu de sista 5 åren? Vet du ungefär? Jo, om man säger, i alla snabbjobb har jag alltid tidtagare och tittar ju, och dels så sätter jag ju upp fart. Jag har ju bestämt redan när jag börjar träna hur fort jag ska köra ett jobb. Mm. Men som i ett lopp till exempel så kan det ju vara intressant. Dels har jag alltid tidtagare när jag voltar för att hålla koll på kommandorden. Mm. För att det är alltid samma avstånd mellan kommandorden. Mm. Och då vill jag ju ha koll på var jag är någonstans. Beroende på vilket spår jag har och vilken typ av häst jag har. Så att jag tajmar, man kan säga att jag tajmar kommandorden. Mm. Så långt innan, jag behöver sitta och vänta på kör för att veta var jag är någonstans i volten och hur långt kvar. Jag tittar på klockan hela tiden så att jag, man kan säga omvänd nedräkning till att kommandord kör kommer. Mm. Men sen så om hästen skulle galoppera så att jag är borta loppet, men då kanske jag ändå vill köra ett jobb som jag nyttar av till nästa start, då är det bra att klockan igång. Så då styr jag i det upphämtningen eller framförallt ett vanligt snabbjobb. Sen kan det ju vara om jag kör i ledningen så gillar jag att ha klockan igång och se hur fort det går. Alltså, ibland kan man ju då kanske tapa 100 meters mitt i loppet sådär, bara för att se hur mycket man kan dra ner på tempot liksom innan man kommer. Tittartävlingen förra veckan, där sökte jag 3 stycken hästar. Bland de svenska varmbluden så var det Molnes broder och Dun Bunter. Det var därför det var 3 liksom. Mm. Det var inte kuggis där. Jobbigt när du är lurig. Ja, men ibland så är det inte. Båda har vunnit 113 lopp vardera. Och bland de varmbluda stund så sökte vi en seger av en madam som fick ihop 103 segrar på 251 starter. Och det här var 1970. 74, 75, 76, 77, 80 där ungefär. Och jag är rätt så imponerad. Det gick 14-8 8 kort. Mm. Det är rätt vass på den tiden. Va? Vad hette hon då? Hon hette Gixi. Ja. Vem var den? 523 000 kronor, vet inte. Mm. Det får bli nästa vecka till. Ja, kan jag ta reda på vem det är som tränade Gixi och körde Gixi. Så tar vi gärna emot det. Den som hade rätt, det var Stefan Lassör. Mm. Han var en tävlingen och han får en friplats till vår sammankomst och kämpar under sensommaren. Och det återkommer lite senare.
Veckans tävling, den utspelar sig nästa tisdag på Åbergs. Och där vem vinner Åbergs och vad blir segertiden? Skicka in ett svar till rickardlövgren.se. Och glöm inte att prenumerera. Och tack så mycket förresten. 194 prenumeranter har vi nu. Ja, 200 snart. Ja, det är härligt. Tack så mycket ni där ute. Sen hade vi egentligen en till saker vi ska sluta. Ja. Ja. Vi har en, ja, vi har en gäst nästa vecka som kommer till vårat program. Och det är Jägershus VD Kent Ylander. Och då tänkte vi vi skulle ta lite tempen på hur det går med planerna på nya banan. Kent får berätta hur turerna har varit och framöver och vad vi kan förvänta oss och så vidare, vad det kommer bli av det. Och sen finns det andra frågor som Kent säkert kan svara på om det är någon där ute som funderar på någonting om framförallt Jägershus framtid och hur det sköts och hur man tänker och hur man styr upp saker och ting. Naturligtvis har ju Kent mycket koll på vad som händer inom travet i stort i Sverige. Så att är det några frågor så mejla in dem till rutger@loggen.se så ställer vi Kent mot väggen. Ja, och det finns inga dumma frågor utan ställ ni på. Ja. Vi tar upp allt det som håller sig inom rimliga gränser. Ja, något som är intressant att få svar på helt enkelt. Precis, ja. Och sen jag tänkte att vi ska göra så här lite grann. Löfgrens balkong, men någon gäst då och då. Vi har gjort en liten gästlista här så att det ska bli kul att bjuda in personer som vi tror har någonting vettigt att tillföra programmet. Ja, jättebra. Okej, inget annat Jocken? Jag tror vi är klara för idag. Ja, bra. Tackar för jag har inte heller med. Gott jobb. Ja, gott jobb som vanligt av oss. Och jag är där ute. Det är kul att ni är fler och fler som tittar på vår webb-tv. Ha det bra! Tack och hej! Tack för idag!